Ja, vi står här i Gamla stan tillsammans med journalisten, före detta Expressen-medarbetaren, direktör Daniel Lagerqvist. Och vi ska gå till botten med rivaliteten mellan svenskar och danskar. Och då kunde man inte befinna sig på en bättre plats än Gamla stan i Stockholm. Daniel, berätta bara lite om den här platsen, var vi befinner oss. Vi står framför Sankt Göran och draken här, och det är en symbol för rivaliteten mellan Sverige och Danmark. Sankt Göran och draken är en legend i Europa som har funnits jättelänge. I det här fallet så bygger det på slaget i Brunkeberg 1471. Vi hade haft en Kalmarunion tillsammans med Sverige och Danmark jättelänge. Vi ville inte ha kvar den längre. Sten Sture den äldre började kriga mot Danmark, och slaget i Brunkeberg, som är numera ungefär i Hötorget ungefär, 1471. Vi vinner slaget. Vad gör vi då? Jo, vi sätter upp den här statyn här uppe. Och den symboliserar då draken är Danmark. Jungfrun, som egentligen inte syns här, för det här är en replika, den riktiga står i Storkyrkan, symboliserar då Sverige, alltså nationen Sverige och framförallt Stockholm. Och Sankt Göran är då Sten Sture, så det här är själva symboliken i hela danskhatet. Men just den här perioden då, på 1400-talet, vad var Stockholm för stad då? Och liksom, vad var det för allmänna känslor man hade? Mådde man bra, dåligt och så vidare? Här i Gamla stan så mådde man nog inte så bra, för det här var ju liksom, eller det här var ju Stockholm. Gamla stan var hela Stockholm. Det var liksom det som fanns, och man mådde nog inte så bra. Det var fylleri och horeri och danskhat. Och danskhat? Ja, det är ungefär det. Okej, så det börjar med det här. Ja. Och hur tog det sig då, den här rivaliteten? Det tog sig ganska bra faktiskt. Vi tänkte att vi skulle gå upp till Stortorget och berätta om nästa del. Då blir det lite blodigare. Alltså, historiskt sett så finns det inget land som vi har krigat så mycket mot som Danmark. Från medeltiden 1200-1300-tal ända fram till 1814. Norge har ju varit en skitnation historiskt sett. Det är ett land som vi har liksom kastat gris mellan oss, Sverige och Danmark. Vi kan man säga att Norge fortfarande är lite av en skitnation? Ja, det kan man säga. Ja. Absolut. Speciellt i fotboll. Finland har ju också tillhört Sverige ganska mycket, och där är vi och Ryssland som har kastat oss. Men just Danmark har vi liksom alltid krigat mot. Visst, Ryssland också, men inte den här långa rivaliteten som vi har haft mot Danmark. Så det är verkligen klassiskt. Och det bygger ju mycket på att vi Skåne, Blekinge, Halland har tillhört länderna olika delar. Och så har man krigat om dem. Kan man säga att den här rivaliteten, ja, förutom nu då, några timmar inför ett viktigt playoff-möte, pikade någon gång under historien? Skulle du säga att det fanns någon speciell händelse? Ja, vi står ju på Stortorget nu, och det måste man ändå säga att det är en peak. För det här, där vi står nu, var Stockholms blodbad 1520, 9 november, så det är ganska nära i datum också. Och bakgrunden var ju då, som vi sa innan, att Brunkebergsslaget, och nu ville danskarna hämnas. Och Kristian den andre, vars farsa hade fått stryk på Brunkebergstorget, skulle hämnas på svenskarna. Kom hit, tog över som kung i Sverige, kallade alla adelsmän till slottet där borta. Alla de rika kom dit till sal. Kristian tyrann stängde dörrarna och berättade att ni som inte har stött mig historiskt sett, ni ska dö. Så han tog adeln i Sverige hit till torget och halshögg ungefär 100 personer. Och enligt historien så flöt blodet ner i Gamla stans gränder. Och det finns ett hus här bakom oss också som ska visa de här vita prickarna hur många som dog under Stockholms blodbad. Så att där fick han namnet Kristian Tyrann, och någonstans där så föddes väl kanske åtminstone svensk hatet i historieböckerna. Och sen så har ju det levt vidare genom andra historiska slag. Det fanns tidigare några speciella som du skulle vilja minnas så här? Ja, men det är ju 1658. Också en peak, skulle man kunna säga. Ja, absolut en peak. Det här klassiska tåget över Bält när vi krigar mot Danmark. Då slåss vi om Skåne och Blekinge och Halland. Svenskarna testar att gå över isen mot Danmark och lyckas. Erik Dahlberg, generalen, lyckas med det briljanta och överraskar danskarna. Man vet inte hur tjock isen var. Ja, man vet inte, men det är ju en klassisk, alltså tåget över Bält. Då vinner vi ju det kriget, och det är där och då vi vinner Skåne och Blekinge och Halland. Och då var det svenskt än dess. Och det är faktiskt en ganska intressant, om man kollar svenska landslaget. Jag roade mig innan med att inse att om inte vi hade vunnit Sverige eller Skåne då, så hade liksom Andreas Isaksson, Zlatan, Lewicki, Martin Olsson och Andreas Granqvist, som troligtvis startar idag, fem landslagsspelare tillhört andra sidan. Okej, jag hör ju vad du säger här, men det verkar ju verkligen som att Danmark hela tiden gjort anspråk på svensk mark.
Ernst Hugo Järgård säger i en klassisk replik att Sverige huggit i granit och Danmark utskitet av kalk och vatten. Vi har aldrig varit speciellt intresserade av de där öarna, Själland och Gyn och allt vad de heter. Men du nämnde då att om danskarna hade vunnit det här viktiga slaget så hade kanske Zlatan kunnat spela för Danmark. Finns det några spelare egentligen som Sverige vill ha? Jag tänker till exempel på Lord Bentner. Det är väl ingen spelare som man önskar i det svenska landslaget? Nej, verkligen inte. Alltså, Danmark har alltid velat att ha Skåne och Sverige och de delarna, men Sverige har aldrig velat ha någonting av Danmark, utan vi har bara krigat mot för att försvara det vi redan har. Och lite så är det med landslaget också. Vi vill ju inte ha någon dansk. Vi vill egentligen bara slå dem, gå till EM, men vi skiter i egentligen vilka de är. Förutom möjligtvis Christian Eriksen, och som Liverpool-supporter så skulle jag ändå kunna tänka mig Daniel Agger istället för Mikael Antonsson i försvaret. Det måste jag ändå säga. Okej, så Daniel Agger då, men då skulle man ju kunna headhunta det. Och ja. Daniel Agger, Christian Eriksen, och sen så skiter vi lite i resten. Vi skiter väl i resten.